Vi har haft antal civila kollegor som ska göra en kontroll av ett antal personer och ett fordon som står på en parkering. Och i samband med att de närmar sig och ska utföra kontrollen så startar den här bilen upp och sen kör de full fart rakt mot en av kollegorna. Händelsen som inträffade i centrala Malmö rubriceras som mordförsök och den påkörde polisen uppges ha fått lindriga skador. De uppfattar situationen som så pass hotfull så att de sköt verkanshjälm upp bilen i syfte att stoppa den. Föraren lyckades ändå komma undan och bilen, en svart BMW, har ännu inte hittats. Ett flertal personer som fanns på platsen och som tros ha koppling till föraren har nu tagits in till förhör.